Oj, vad bra svenska du pratar. Tack detsamma, jag har ju tränat sedan jag föddes. Det finns så många saker vi finlandssvenskar är trötta på att höra. Oj, vad det låter roligt när du pratar som Mumin. Och framförallt så är vi så trötta på att vår existens är ignorerad. Är det en person som kommer från Sverige och bor i Finland? Är det en person som bor i Sverige men kommer från Finland? Eller är det en person som har lärt sig svenska och kommer från Finland? En finlandssvensk person är en person som har svenska som modersmål, som bor i Finland eller kommer därifrån. Oavsett vilket så är modersmålet svenska. Svenska, svenska, svenska. Det verkar vara så svårt att förstå att vi har svenska som modersmål. Som exempel så frågar jag en person om vägen i tunnelbanan och personen bytte till engelska. Och vad gjorde jag då? Jo, jag fortsatte på svenska och personen fortsatte på engelska tills konversationen var slut. För mig är det väldigt konstigt att ni i Sverige inte vet om vår existens. I Finland bor det nästan 300 000 personer som har svenska som modersmål. Betyder det ingenting för er? Dessutom finns vi överallt i Sverige. På TV, på radio och i arbetslivet. Syns vi inte? Hur kan det vara så lätt att ignoreras? Hur kan det vara så lätt att ha så lite kunskap om något så enkelt? Nu vet du i varje fall.